Det där att skriva enkla melodier är lika så vanskligt som att skriva en mer komplicerad melodi då. Det är ju något av det vi har varit ute efter med den plata här generellt då, musikaliska experimentella ting, men också jobba mer med det där den popformatet då som Marius från Timmy hjälpte oss väldigt med bland annat. Han har ju ett pophjärta guld. Det har vi också och det är det vi kanske har dyrket med den gången här då. Den fängande popmelodin som alltid har varit det som har förent oss. Marius fortalte oss ju att vi borde fokusera på att lägga refräng och för exempel denna låta här hade ju inte refräng. På demoversjonen. De elementene som är där må vara tydliga och de må vara gode nok till att kunna stå där och stå ut. Penny, I wanna be someone else. Penny for all your thoughts fill me up.